Åsa-Nisse är väl lika intimt förknippad med Småland som ostkaka. Och de gamla filmerna, 20 stycken han det bli, frossar bildmässigt i det pittoreska småländska landskapet med prunkande ängar och vackra sjöar. Och som en hyllning till huvudfigurens hemtrakter hade givetvis alla filmer premiär på biografen Saga i småländska Vetlanda. Jag undrar, vet du hur man hittar Åsa-Nisse och Knohult? I Småland. Är du säker? Ja, bombis. Åsa-Nisse? Du, jag har ingen aning om faktiskt. Knohult? Det ligger väl i Småland? Jag letar efter Åsa-Nisse. Vet ni hur man hittar honom? Nej. Ja, det är väl i Småland det. Så man får ta sig dit. Men vad stod det där egentligen? Täby? Ja, du såg rätt. Och nej, Täby har aldrig legat i Småland. Det låg under filminspelningarna precis där det ligger idag, i norra Stockholm. Och det var faktiskt där, med undantag för delar av den första Åsa-Nisse-filmen, som huvuddelen av alla filmer spelades in. Nisses Knohult ligger nog alltså snarast i Täby. Jaså? Ja, det måste jag säga. Det har jag faktiskt inte hört tidigare. Nej, jag hade ingen aning om det. Jättekul alltså. Ja, du har kommit rätt. Här höll han till en gång i tiden. Här låg ju filmstudion då, som Åsa-Nisse-filmerna spelades in i. Och i omgivningen här runt omkring. Men nu är det inte så mycket kvar av det. Det är ju nybyggt här numera. Studion revs redan i början på 70-talet. Men en enda filmsekvens i tv-arkivet visar att den låg i det som idag heter Skarpäng i Täby. Idag finns på samma plats ett litet köpcentrum. Många andra hus som fanns med i filmerna har också mött sitt öde i dynamit och skopor. Men många miljöer är lika smålandslika som förr. Och gården där Nisse och Klabbarparn bodde finns kvar i Fällbro i Täby. Han var ju mycket i Klabbarparns hus där då, som syns i bakgrunden. Hittade på hus. Vilka hus är det här som finns kvar nu sedan den tiden? Det är bland annat det huset som vi ser där då. Och ja, olika pumphus och sjöboden finns kvar. Och, ja. Vi har tyvärr rivit lite grann. Men, vissa har ju ringt upp och sagt att vi såg på Åsa-Nisse-film. Och, gud, det såg precis ut som hemma hos er. Så då får man informera dem att ja, men det är det nog. Åsa-Nisse-filmerna spelades in mellan 1949 och 1969. En om året blev det. Den första hade kort och gott titeln Åsa-Nisse, medan den här serien, som är den hittills längsta i den svenska filmhistorien, avslutades med Åsa-Nisse i rekordform. Nej, det där är agentform. Ja, för det där är Bondbilen. Bond. Så det var ju Bondbrudar med också. Bondbrudar. Så där, fyndigt. Och när jag såg dem första gången där så tänkte jag, nu ser jag gubbarna i verkligheten. Jag hade ju liksom varit och tittat på dem med min mamma och pappa på matiné och sådär. Så kom jag ut och det var gubbarna livslevande. Och det var jättekul. Den röda tråden i filmen om Åsa-Nisse och hans parhäst Klabbarparn är inte alltid så lätt att se. Ringelsnisse, har du din gödslingskanon färdig? Jajamensan! Sjökvisten kommer att växa en halv meter till. Du är inte klok du, Nisse! Nisse är jordbrukare men verkar inte särskilt intresserad av det. Istället är det tjuvjakt och tokiga uppfinningar som Nisse ägnar sig åt, likt en turbovariant av uppfinnarjocke. I ständigt klammer med rättvisan, ofta skrikande, på hemgjord småländska. Kapellhamster skalet krabbar på den, nu ska ni få åka. Dra i gasen! Nej, det var på blodigt allvar. Det gick inte skämta bort någonting eller säga något fel. Nej, jag kommer ihåg John Elfström. Och Rolén och Lövås, de gick in för det där och det fick inte fuskas eller någonting. Det skulle vara genuint alltså. Inga fula ord och sådär, utan det skulle vara Sarons, vad det nu hette, nejder. Det var Småland rakt igenom.
förbi honom där, ja. Och låter nej, honom. Nej, det kan vi inte göra. Så vi kan inte, det står kan, så i manuskriptet. Ja, men det är tokigt. Det är aldrig i livet att Åsa Nisse och Klabbarparen skulle ro ifrån och lämna landsvetsgalen ensamma i sjön. Inte. Nej, det går inte alls. Det får du det hitta riktigt på alltså. Annat. Han är, vi lämnar honom där. Aldrig Åsa Nisse. Aldrig i levande livet. Han är bara när han... Vad i helvete ska ni göra så jävla galet för? Kom hit. Då tar jag på det sättet. Ja, det gör det! Ja, kom, ta på det, bor vi där. Det jävlar han med mig. Vid ett tillfälle så stod jag med kameran och allting på en flotte. Och så var det någon som skulle upp på den där flotten. Då höll vi på att åka ner i sjön med alltihopa. Men det gick bra, men man blev väldigt våt kan jag säga. Buskisäventyren fyllde biosalongerna som få andra svenska filmer gjort. Figuren Åsa Nisse och filmerna har till och med blivit ett språkligt uttryck. Att göra som Åsa Nisse eller vara som Åsa Nisse. Löjlig, fånig, amatörmässig eller rent usel. Och filmkritikerna har, tvärt emot publiken, alltid tagit fram storsågen. Siffran 1 är oftast ett snällt betyg om man ska tro dem. Åsikterna idag om huruvida filmerna är bra eller dåliga är lika olika som de alltid varit. Men ingen verkar oberörd. Nej, de är ju suveräna. Det är kul att se. Jag skulle köra lite mera repriser så att säga. Det är kul faktiskt. Inte bara massa nya grejer. Jag vet inte, jag tycker faktiskt inte de mesta är jättebra. Två år eller? Ja, på en femgradig skala, jag vet inte. Någonstans där. 1-5. Ja, det får 5. Absolut. Och hur var det nu med Knohult? Ja, Småland må vara i Nisses hjärta, men... Var ska man säga att Knohult ligger egentligen? Nej, det ligger i Täby, utanför Stockholm. Och inte Småland? Nej, inte alls.